när backen läggs i. Ger backkameran på bagageluckan. En bild över området bakom bilen via multifunktionsdisplayen. Den blåa kurvmallen på displayen visar bilens kurs i förhållande till rattens position. De färgade linjerna i den fasta mallen visar avståndet bakom bilen. Grönt för ett hinder på cirka 150 cm avstånd. Gult för ett hinder på cirka 70 cm avstånd. Och rött för ett hinder på cirka 30 cm avstånd. Backkameran ger föraren möjlighet att identifiera rörliga föremål bakom bilen. Systemet hanteras från multifunktionsdisplayen samt mallarna i bilden kan justeras.